välkommen till kanalen. Idag ska vi åka och hämta någonting som ni har väntat på. Så jag hoppar upp där, backar ut, hakar på min stora skuffa. Så åker och hämtar en grej och så syns vi när jag kommer tillbaka. Ja, då står han ju här igen, motorn, och det första vi hittade var ju att vattenpumpen var skuren. Och sen att, vad var det, insugsventilen? Ja. Insugsventilen hade gått av och satt sig i kolven och slått sönder toppen, så han har ju köpt en ny topp, nya kolvar. Vad är det, två nya stakar i? Ja. Ja. Och... ja, renoverat med nya packningar, hela skiten. Nya ringar, allting. Honad. Så att nu ska vi lyfta i den här. Ja, alla lager är bytta. Alla lager, allting är bytt. Alla slitdelar är bytt i motorn. Ja. Så det, och även ny kamaxel, för det var vanligt fel på de här. Jajamän. Så det. Ja, så vi lyfter i den här nu. We'll be right back.
Ja, tar vi bort pinbultarna som sitter till motorfästena som går ner genom ramen så vi kan få ner den lägre innan vi behöver ta in den med lådan. Ja, då har vi ju faktiskt fått ihop motor och låda här. Men alla bultar är bara idragna lite för hand, så nu ska vi hissa upp den och dra åt allting. Ja då, då hänger motorn på plats. Och vi har skruvat i motorfästen. Och pappa håller på med den sista bulten till växellådan. Sista tre egentligen. Ja, är det tre kvar? Ja, så vi fortsätter väl lite här. Så, motorn är äntligen på plats. Och ja, jag och pappa vi gör inte så mycket mer än så här idag faktiskt. För att det är tyvärr söndag och jag ska hem och äta lite gott med min fru för att hon har fyllt år.
Så ja, växellådan och motorn är ihopmonterat och motorfästen är helt hit nu och sen är det lite avgåssystem som ser dit. Och sen så är det ju allt här med att dra upp alla kablar och det på rätt ställe. Så. Och eftersom att min pappa, han är ju ledig på måndagar från sitt arbete, så kommer han nog göra det imorgon. Så det är så vi kanske filmar lite imorgon med när vi monterar på kylare och grejer. Och vi kommer nog bara montera fram dit, för sen vill vi nog provstarta lite. Men vi måste kunna hälla i alla vätskor och det. Så ja, vi får se. Men jag avslutar i alla fall här för den här gången. Utan nu vet ni det, att motorn är där. Hej då!